Hej! Välkommen till en ny vecka hos oss. Jag håller på att pyssla lite i köket här. Ja. Och tänkte samtidigt uppdatera er. Ja, men precis. Om veckan som passa varit. Passa på lite. Aurelia är med och drar det tyngsta lasset. Hon är arbetsledare. Hon är arbetsledare, precis. Mm. Det har ju blivit väldigt fint väder. Ja, det är det verkligen. Det är ju verkligen fantastiskt. Kan man ha blommor och sånt i fönstren, det är fint. Ja, det kan man ju annars också i och för sig. Ja. Men det blir mer vårig känsla. Lite. Nej, men man blir väldigt mycket lättare i sinnet. Solig ögon. Man blir så väldigt mycket gladare och lättare i sinnet. Jo, men det blir man ju verkligen. När det blir vår. Ja. Så det är härligt. Ja, det blir Aurelia också. Hon är riktigt glad nu. Ja, hon har ju sin sittvagn som vi har fått se. Ja, men jag tycker det är så kul att hon skrattar så otroligt mycket. Ja, hon är väldigt glad bebis. Ja, och det känns som att hon så här verkligen ler upp och hela tiden. Ja, det är så mysigt. Det är roligt, ja. Hon har ju, vi har haft din pappa här, just. Farfar, en del. Barnvakt. Ja, men som barnvakt liksom. Och det har ju gått jättebra. Mm. Det är verkligen med honom så ler hon upp jättemycket när hon ser honom. Ja, just det. Så det är kul. Men sen har jag ju hört om att det finns perioder då, eller alltså det kommer komma en period där hon blir lite rädd för lite främlingar. Men som är alltså mamma och pappa, ja. Som inte är mamma och pappa. Ja. Och då säkert också farfar liksom. Ja. Men vilken ålder är det? Är det någon som har koll på det? Jag tror att det borde komma ganska snart. Nu är hon 7,5 månad. Det kan så vara 9 månader. Ja, så kanske det blir svårare att ha barnvakt. Ja. Åh, jobbigt. Ja. Då är det bara mamma och pappa som gäller. Så vi får hålla utkik för det liksom. Men än så länge går det jättebra. Ja. Och farfar är jättebra. Mormor också. Om ni hör något ljud så är det katten som håller på och... Han leker. På sin egen kant. Ja. Vad har vi med gjort den här veckan då? Vi har köpt en leksak. Ja, hon har väldigt mycket leksaker. Men vi kände att hon behövde något liksom för äldre barn. Ja. Lite mer stimulerande än bara LC-gossier och sådär. Ja. Så vi köpte en sån här aktivitetscenter. Just det. Eller ja. Ja, men en sån men här, med lite så här ja, liksom piano. Lite piano och... Och den gillar hon verkligen. Kulor och grejer man kan lyfta ur och stoppa i olika... Den gillar hon verkligen. Ja, hon ska sitta framför den liksom och pilla jättelänge. Ja. Och jag spelar musik och... Ja, nu är han här också. Nu är katten här. Hela familjen är samlad. Ja. De två är ju kompisar. De är bästisar. Mm, det är roligt. det är din katt. Innan var det pappas katt, nu är det din katt. Ja, just det. Nu är det min. Du har snott honom. Och sen vet du vad jag kommer på? Jag har ju en lillebror. Ja, just det. Som är 1 år och 4 månader yngre än mig. Ja, det är bra att du kom på det nu. Jag tror det är bra. Ja. Nej, men jag räknade ut att om det ska vara lika långt mellan mig och min bror och henne och ett syskon, då skulle vi bli gravida nu. Oh! Igen. Alltså nu. Fattar du, det känns som att hon föddes för en månad sedan. Ja, verkligen. Oj. Nej, det är... Där känner jag går fet bort. Ja. Sen samtidigt så tänker man ju på hur... Roligt jag och min bror har haft det. Vi har varit nästan som tvillingar liksom. Ja. Han har varit kille lite längre så vi ser ut som vi har varit tvillingar. I princip. Och vi har alltid haft varandra och liksom samma ålder. Så det är verkligen så här för- och nackdelar med det där. Jo. Men ja. Ska vi köra? Ja. Nej. Oh, nej. Nej. Det blir nog lite tavvaktande där känner jag. Det skulle inte gå så lätt heller för oss säkert. Superbaby! Men det är svårt alltså det där såhär... När ska man skaffa syskon? Tycker du? Inte det? Ja, och det är väldigt svårt. Alltså för hennes skull, för våran skull... Det blir så många faktorer. Det är, hur har ni gjort? Har ni tänkt på något speciellt sätt? Om ni har två barn också? Eller fler. Ja. Hur långt är ni mellan era barn? Ja. Ja, det kan man ju fundera på. Men för våran skull var det ju skönt att vara stor. Ja. Och så vill man njuta av henne. Men samtidigt så är det kul att hon får syskon. Mm. Någon gång liksom. Som inte är så här jättemycket mindre. Verkligen. Ja. Komplicerat. Vi får fundera vidare. Ja, men vi får helt enkelt stanna vidare här.
Det får vi göra. Det behövs. Ja, det blir så stökigt hela tiden. Hur kan det bli så stökigt? Hela tiden. Det är helt klint. Man städar rent och sen en dag senare. Ja. Då är det som att vi inte städar på en månad. Ja, ungefär. Ja, Arille, kan inte du hjälpa till? Ja, nu tycker jag att du får du hjälpa till. Du får ta disken här. Så ses vi nästa vecka. Ja. Hejdå! Arille, du måste börja här va? Du ska se till att du tar kastrullen först. Och sen...